Hej allihopa, välkomna tillbaka till min kanal. Alltså på riktigt, min näsa rinner, jag har så ont i halsen. Men vad kan man göra åt det när man faktiskt behöver jobba och sminka sig? Så därför tänkte jag att visa er hur jag sminkade mig häromdagen när jag skulle till jobbet och såg ut som skit innan helt enkelt. Jag går in med Smashbox nya primer som heter Primerizer 2-in-1. Så i den här är det både en dagkräm och en primer. Och jäkligt mycket fukt, vilket man behöver när man är sjuk. Jag kommer sen gå in med YSLs nya foundation. Alltså det här är den bästa foundation jag har testat hittills. Det är deras All Hours foundation och den är helt ny. Den kom in i butik förra veckan. Så den är jätteny. Den är sjukt täckande, ger ändå bra med fukt, torkar ner matt, ska inte fläcka av sig om man råkar krama någon. Jag kommer gå in med färgerna Warm Honey och Porcelain. Så jag blandar dem och sen kommer jag bara gå in med Porcelain som ni ser och highlighta. För att när jag blir sjuk, då blir jag helt röd i hela ansiktet. Mitt ansikte svullnar upp och jag blir röd som en tomat. Och den här foundationen döljer allt. Jag behöver däremot sätta ner foundationen. Även om den här säger att den är budge proof, så tror inte jag riktigt på det. Utan jag måste sätta puder. Och det här är ju som ni alla vet mitt favoritpuder från Sensai. Det är deras transparenta löspuder. Och jag kommer trycka in det i huden. Och sen när jag är klar med det så kommer jag fortsätta trycka lite på de ställena där jag vill ha mindre puder. Och sen börja borsta bort. Bara för att inte foundation ska rubba på sig. Det vill vi absolut inte. Jag kommer gå in med Kix nya contour kit. Och det finns en kall contourfärg, två varma bronserfärger och en jättefin highlightfärg. Jag brukar blanda alla tre när jag ska köra bronser, för jag gillar den här mer neutrala looken där jag har lite kall färg och lite varm färg. Och jag lägger bara den på de vanliga bronserställena helt enkelt. För att värma upp ansiktet lite i pannan, på höjden av kinderbenen, hakan. Man kan lägga lite på näsan om man vill. Det här är också en ny palett från Kix. Det är deras nya rouge-palett och jag tycker den är så jäkla fin. Så himla glad över att de valde färger som var mer korall, persika, mauve, som funkar till alla och inte det här klassiska röda eller rosa. Jättenöjd. Jag kommer sen använda Urban Decay's nya shifterpalett och jag kommer bara gå in med highlightfärgen idag. Men jag kan verkligen, verkligen rekommendera den här krämfärgerna, blandar in som en dröm. Och puderskuggorna som är på andra sidan, där är en dubbelsidig palett. De är amazing. Den här highlighten är riktigt, riktigt bra. Det blir inget glitter utan mest metalliskt skimmer, vilket jag personligen gillar, men alla är vi olika. Kommer highlighta inre ögonvrån med den här skuggan också, eftersom den var så himla fin. Nästa steg är att sätta foundationen och tillföra lite mer fukt. Det här är visserligen det Urban Decay's The Slick Setting Spray, vilket är en lite nedmattande spray, men allt för att få fukt när jag är sjuk. Jag kommer lägga lite extra transparent puder på mina ögonlock eftersom jag ska gå in med Anastasias nya palett Subculture. Jag börjar med färgen Dawn, den här lite persiko färgade färgen i globlinjen. Och jag har testat den här paletten tidigare, men då hade jag lång tid på mig. Det här var en snabb jobbet sminkning och jag tog det säkra för det osäkra och började med en transition shade helt enkelt. Sen kommer jag gå in med färgen Fudge, vilket är en jättefint djup chokladbrun. Och jag kommer inte vara mer avancerad än så, jag använder nog bara tre färger i den här looken. Och den här kommer jag lägga med en lite hårdare, mer tätt packad pensel på övre locket. Och sen när jag har packat på så mycket mängd skuggor jag vill ha, kommer jag börja tona ut den i globlinjen med en tom pensel. Jag kan faktiskt säga det att jag har hört så mycket negativitet om den här paletten. Jag förstår inte vad de pratar om. Den här är sjukt jäkla bra. Jag har testat den tre gånger nu. Det här är en av dem och då gjorde jag en snabbare sminkning. Jag har lite problem med fallout som jag har hört att många andra haft också, men pigmenteringen är fenomenal. Den är precis som Modern Renaissance, så jag förstår inte riktigt vad folk snackar om jag ska vara ärlig. Jag tycker den är skitbra. Jag har inte haft några problem överhuvudtaget med att den blir fläckig. Och jag har använt både de mörka gröna färgerna, de röda. Ja, you name it. Vi ska gå vidare i den här tutorialen i alla fall. Jag kommer använda färgen Destiny, vilket är en lite mer olivgrön färg, och lägga under ögat. För jag var lite less på det här att brunt köper jag överallt. Nej, det gör vi inte. Jag lägger lite grönt idag. Bara för att parta till det lite. Jag kommer gå in med MAC Giga Black Lash Mascara i färgen svart. Och sen så kommer jag borsta igenom mina bryn med Anastasias brynskölj i färgen Espresso. Jag har lite fylligare bryn. De är inte amazing fylliga, men det finns ändå strån där. Så är jag sjuk, inte vill sitta och skulptera ut, eller om jag bara behöver
fylla i dem snabbt så brukar jag ta den här lösningen, vilket jag gillar. Jag kommer att avsluta med att gå in med Bare Minerals läppglans i färgen Sugar. Och den här färgen och det här läppglanset ger mig liv. Jag älskar det. Det är lite så här fräscht, subtilt, rosa, glossigt. Love it. Den här sjukling-looken är klar. Hoppas att ni gillar den. Gör ni det så ge den jättegärna en tumme upp. Och glöm inte att prenumerera på min kanal. Ha världens bästa dag eller kväll eller morgon eller när ni nu ser det här. Ha det bra. Hejdå!